En svensk röst från Nasdaq-börsen alltså. Ja, för att börser och banker och finansinstitut ska klara sig så pumpar nu alltså världens regeringar och centralbanker in miljarder i systemen. Varför det, Riksbankschefen Stefan Ingves? Det är två delar i det här. Första delen är på en del håll i världen så har banker gjort väldigt stora förluster. Aktiekapitalet är mer eller mindre förbrukat. Då får staten skjuta till nytt aktiekapital på ett sådant sätt så att banken klarar sig och insättarna är trygga. Det är fullkomligt obegripligt stora pengar. 24 000 miljarder tror jag vi räknade till idag på eftermiddagen. Vad är det här för pengar? Ja, får jag först ta den andra delen i din första fråga. Den andra delen kommer från det att så länge man inte exakt vet vilka banker som är i bra skick och vilka som är i dåligt skick så lånar inte bankerna pengar av varandra. Då går centralbankerna in och Riksbanken också och skjuter till de lån som bankerna inte själva klarar av. Och vad är det då för pengar, dessa enorma mängder miljarder? Ja, det är en blandning av pengar från centralbankerna och pengar som stater lånar upp. Vem riskerar de här om man ställer ut garantier så att säga? Ja, i vårt fall så är det så att vi lånar ut svenska kronor och vi kan skapa svenska kronor på ett sätt som ingen enskild bank kan göra. Vi är banken alltså. Vi, Riksbanken. Mm. Vi har säkerhet för de lån som vi lämnar. Och samtidigt så är det så att alla pengar som vi lånar ut kommer tillbaks i form av insättningar i Riksbanken. Så att vi tjänar faktiskt pengar på de här transaktionerna. Men globalt sett, vilka risker tar så att säga världens skattebetalarna med de här garantierna? Ja, om man inte gjorde så här så skulle man ta en mycket, mycket större risk. Därför att då skulle vi få en lägre tillväxt och en sämre ekonomisk utveckling än man får nu. En och annan regering, en och annan centralbank kan kanske förlora en del på detta. Men sammantaget så är det här mycket viktiga åtgärder som ser till så att kostnaderna faktiskt hålls nere. Men för att uttrycka detta lite grovt, här tjänar giriga kapitalister storkovan på oförsiktig spekulation. Och sen när det går riktigt illa, ja, då är det vi andra som ska stå för och städa upp i detta. Vad ligger rättvisan i det här? Det är också så att i de banker där det går riktigt, riktigt dåligt så avsätter man ledningen, byter ut styrelsen. I vissa fall får staten ta över banken och så att säga börja om från början. Men i vilken utsträckning belönar man ansvarslöst beteende på det sättet? Ja, det här är ju så att här har vi summan av ett antal olika åtgärder som har lett till detta. Då är det självfallet så att det är många som är upprörda över de som har ställt till det. Men samtidigt så är det väldigt, väldigt viktigt att centralbanker och världens regeringar ingriper på det sätt som nu sker. Därför att då kan man ställa problemet till rätta mycket, mycket snabbare jämfört med om man inte gjorde någonting. Och det kan också inkludera att man förstatligar. Ja, konsekvensen blir ytterst det, och det är också det som har hänt i ett antal länder. Om du ska titta framåt, hur kommer det här långsiktigt att påverka våra möjligheter till tillväxt och god framtida konjunktur? Det som brukar hända om man råkar ut för någonting sånt här, det är att man får några år med lägre tillväxt än vad man annars skulle ha fått. Men sen så återgår ganska snart saker och ting till det normala om man i ett tidigt skede tar itu med problemen och reder upp den. Gör man ingenting, och det finns också exempel på det, då har man en lång, lång period med dålig tillväxt framför sig. Tack, Riksbankschefen Stefan Ingves.